Och hallå, välkomna till Älvsson-kanalen. Det är Simon här igen med episode 2 av min moddade singleplayer-serie. Inga nya mods tillagda. Men jag har gjort så att det blir lite bättre. Den använder mer RAM och sånt där, så nu laggar det ingenting längre. Skönt. Lite Java-kod bara. Det gick ganska snabbt. Så jag googlar lite. Här är ett bra ställe i alla fall. En sån här. Gud vad du slösar plats. Så. Och jag har mycket piff. Så ni kan få alltihop alltså. Jag är så generös. Vad är det här? Vad kan man göra med det? Ingenting. Charcoal. Jaha, jag kan ha det som bränsle. Ja. Då var det helt värdelöst. Annars jag hittar till sån där trädet där borta i alla fall. Det är nice. Där gör man det också. Jag vill göra en till. Så vi kan smälta allt det här. Så. Och jag tänkte att de där 20 kinsen där nere. Ja, där det kom från kom jag förresten. Om ni undrar. Jag tog ju en båt. Över. Ni såg när jag slutade episoden förra gången. Det havet bara rätt över det. Och så kom hit. Så. Det är, alltså 20 kinsen. Det är viktigt att ha sånt här tidigt. Sen sitter man där och bara väntar på att de här böckerna ska bli klara. Man har hur mycket lärare som helst, men de här jäklarna växer så långsamt. Vad tog jag upp nu för någonting? Jag har skövlat lite skog här men, och placerat torches så jag överlever natten. För jag vet inte vad... Mitt dagen, perfekt. Vi gör en säng också så att inte... Ja, ni vet. Man dör typ. Nice. Brass nuggets. Ska vi göra en hopper på en gång? Nej, det är ju slöseri. Jag vill ha en spade. Jag har en spade. Jag vill ha clay. Har jag en clay? Nej. Det rimmade. Yes, sane. För vi ska göra ett smältery så snabbt vi bara kan. Åh nej. Okej, det där gick faktiskt snabbt. Eller snabbare. Inte snabbt. Äsch, jag måste. Oh yeah, acquire clay. Acquire sand. Så bra. Jag vet. Varför? Det såg jag inte alls. Vänta, shims. Sand. Ja, där har vi sand och clay och bricks och saker. Vi behöver gravel också. Hoppas man behöver så mycket för att göra en bas. Jag vill bara så bara så jag kan smälta lite iron och få så här profit. Så vi kanske kan räkna, hur många får man per... Nej, jag kan inte alls räkna, det blir fel. Eller fel och fel, jag kommer inte ihåg hur många mycket man får av varje sätt. Jag vet att jag behöver typ mycket. Clay brukar inte vara något problem, det brukar vara sand eller gravel som jag inte orkar mina eller sånt där liknande. Det här ser lovande ut, det finns gravel i sjön, det brukar inte finnas. För mig, i alla fall. Nu är molnen tillbaka, så jag fixade det, och solen och sånt där. Ni ska få se ikväll, då kommer natten. Nattens månsken att stråla genom våra fina fönster vi har byggt i vårt hus där borta. Hehe. Vi har inget hus alls faktiskt. Men det ska jag ordna. Eller inte nu i alla fall. Men snart ska jag ordna ett hus. Just nu ska vi bara försöka sova bort natten så inga monster kommer att döda oss. Clay behöver man mycket till, tror jag. Kom igen. Så. What? Fick jag ingen luft? Jag tror att... Det, nej, jag fick ingen luft till igen. Ja. Jag tror att vi har tillräckligt med... det tror jag faktiskt vi har. Nu är det gravel. Jag såg en grotta där borta. Sand kan vi ju ganska lätt fixa. Men grotta brukar vara rikt på gravel. Och monster. Så... Var lite försiktig. Hallå. Är det här första gången typ i världshistorien Clay inte spanar hur mycket som helst överallt? Jag tror nästan det. Ja, får mina sånt här då. Ofta sand har jag bara. Oj, det var inte mycket. Vi vill inte göra det fult heller. Vi ska ju bo här. Så lite sand ska vi kunna spara på alla ställen. Det kommer bli fult jäklar också.
Någonting med clay. Åh, men det här gick ju snabbt nu. Perfekt. Men vad gör man med svavel? Kommer jag på nu va? Ja, du din lilla. Jag gjorde en väg upp till dig och du använde den. Det gjorde du rätt i. Men jag vill inte ha dig här, förstår du. Åh, har vi en magic forest där borta? Det är märkligt, det är inte ens. Jag fixade ju render distance alldeles nyss. Åh, en ö där uppe. Inte för att de är så bra, men alltså... Med solen. Ja, den håller på att gå ner. I sin lilla takt. Här och gravel. Yes! Det. Åh, jag får... Äsch. Ja, ja. Nej, det är bra. Jag ska inte klaga. Så länge den där sommen kommer att backstabba mig så är jag nöjd. Han kommer här, jag lovar. Haja! Okej, han var lite längre bort. Okej, jag trodde han skulle... Ett halvt liv hade han kvar. När jag gjorde min death strike. Ni hörde mig? Ja, så heter den. Death strike. 32, jag behöver mer sand. 48 försöker vi få. Jag tror att det är ett bra nummer. Jag kommer inte ihåg hur man kan säga det. 40, oj, 48, det är en bit dit. Har vi en till zombie någonstans? Ajajaja. Okej, det var ingen zombie alls. 42. Nästan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådär. Okej. Sand, nu ska vi med ganska mycket sand. Har vi sand här? Det är sand där borta, där kan vi ta hur mycket som helst. Åh nej, det blir bratt. Kan inte hålla på med söla här inte. Det kommer ju zombies spana och creepers och skelett. Och det vill vi inte. Ja, det är fint. Det är fint. Solnedgången. Ah, kolla, det börjar bli fin färg på himlen. Då vet man att det är dags att ta sig en tupplur. Här borde jag, japp. Jag har ingen kista heller. Dålig planering av Simon. Jag är klar. Okej. Okay. Plonka i lite random saker bara. Och du också, så. Perfekt. Men boom, tillbaka. Minnet tog slut. Så ja. Jag har samlat på mig sand, clay och gravel, tror jag. Ja, och så har jag smält det ihop så blir det sånt här. Jag är inte riktigt klar med det för jag har bara... Om jag kan ju plonka ut de här. Så, jag vill gärna ha dem på den här sidan. Sorry för det, alltså. Inte... Oj, va? Inte mycket jag kan göra, tyvärr. Visst inte... Men jäklar! Så, tack. Så kontrollen här och så och så. Och sen... Typ så. Så. Okej, okay, jag har inte gjort så mycket. Ni har missat en dags arbete. Och den dagen var basically... Ja, mina sånt här. Och så gick ni i gruvgrotta och hittade typ där väldigt, väldigt snabbt bara fixade 28 iron. Tror lite koppar också möjligtvis. Den här grejen brinner på. För mig hur mycket som helst. Jag tänker en sån här i alla fall. Så därför har jag gjort 14 bars. Jag kan smälta några bars också. Så att i den där, det är därför jag vill ha den där så snabbt som möjligt. För att jag kan liksom få dubbla iron. Då slipper jag kämpa så mycket. Men eftersom ni missade det så kommer jag få visa er lite mer. För jag behöver lite mer. Jag behöver typ... Jag vet inte hur mycket jag behöver, men mer i alla fall. Så, vi helt enkelt... Och vad ska vi ta för någonting? Hur mycket behöver vi, tror vi? Ska vi ta på 32 stycken av varje? Ja, det är bra. 32 sand, 32 gravel. Åh nej, nu blir det för mycket. Så. Jag har ett skelett. Jag hoppas inte den här nere, för här är min... Här finns det säkert gravel jag vill ha. Det var här när jag var... Det var här jag var i alla fall. Här har vi gravel. Perfekt. Minade alla värdefulla resurser. Åh, oh, titta med iron. Perfekt. Oh shit.
Du skrämmer ju inte mig sådär, tack. Pulsen du steg. I alla fall, flint är väl helt okej antar jag. Ja, jag verkar få väldigt mycket mer iron. Perfekt. Ah, 33. Så. Nice. Hur mycket iron fick jag nu? Nej, 41 iron. Jäklar. Det är 80 iron om jag smälter det. Det är nice. Ska du veta. Nu borde vara råd, eller jag måste smälta skiten först också. Clay. Och det där. Och bam, 64 stycken. Bara för att speeda upp det. Ah, den är slut. Äntligen. Eller äntligen. Nu har jag ingen brass kvar, men alltså. Det är nice. Alla brinner, alla har tillräckligt med kol. Åh. Du kan skaffa lite till. Så. En torch, var fick jag den ifrån? Plonk, nej. Plonk, där borta. Kom igen, ni klarar. Hur mycket har jag? 2 sekunder, inte mycket. Ja, men jag har ju mer brass leaves. Men jag vill inte smälta allt. Jag kan göra om det till brass. Yes. Kom igen, hur mycket har jag? Jag har ju mycket brass som helst faktiskt. Det är ju perfekt. Från ett träd liksom. Och jag har till där bort också. Det kan jag få. Hur mycket har jag? 42. Jag kan ha 84 stycken typ mer. För jag tog ju inte allting heller. Kom igen. Hur mycket behöver man? Tror ni? 24. Kom igen, 24. Tack. 6 stycken. Ja, det kanske räcker. Ja, det räcker precis. Hej, bort med dig. Vad är det för seeds? Jag har beställt mandrake seeds. Alltså jag behöver det. Ja, jag behöver det. Tänkte jag, då kastar jag. Nej, vet ni vad jag inte har? Lava. Aj då. Nej, precis. Jag har ingen lava. Så hur ska det här gå? Kan man framställa lava, tror jag. På vänster. Lava. Source. Kan jag framställa? Nej. Kan jag framställa det? Nej. Ej, vänta va? Nej, jag kan inte framställa det. Värsta. Vi har inte hittat någon lava heller. Men jag behöver lava. Vet ni vad? Jag gräver rätt ner, tror jag. Jag lämnar av alla värdefulla grejer. Sen gräver jag rätt ner, tror jag. Alltså, vi syns. Ja, ni behöver inte se det. Men jag gräver mig rätt ner. Jag tar med mig en water bucket, säger vi då. Och så kan vi lämna allt här. Lite safety mat kan vi ta med. Så. Bort med det. Lite safety wood kan vi ta också. Om jag vill komma upp. Så kanske vi behöver lite wood, ja. Det steg hur många, hur långt ner är det till? Där nere, botten. Det är typ 64 eller också. Det där räcker ju inte alls då. Aj, aj, aj. Mer. Alltså, är det nära? Nej, det är inte alls. Det blir dubbelt så mycket. Kom igen. Så. 64 plus 2. Så kan man ha de här 6. Kan man väl spara antagligen. Resten kan jag behålla. Okej, okay, jag kommer alldeles strax. Så där, nu är jag klar. Jag har grävt ner till en ravin. Jag kan visa er det sen. Fast nu är det natt så jag vill sova först. Men så, nej, det är vi igen. Jag måste göra buckets. Jag vill helst göra den 2 i alla fall. För annars är det jätteonödigt. Så bara gå ner och gå upp på grejer. Vi kan ju ett vattenfall medans. Ja, fint. Okej, ni ska få se. Det här var ganska häftigt tycker jag. Jag hade precis tillräckligt med stegar. Där är lite kol. Jag hade inget torch med mig. Jag har inte torch med mig nu heller. Så. Ja, visst. Jag kan väl mina det här också. Jag hoppade över det för att jag inte ville ta med en. Okej, hej då. Här, titta. Massa coola grejer. Vad är det där för någonting? Alltså det där. Vad är det där då igen då? Och där, oh vad mycket coola grejer. Men där har vi någonting. Zink, hallå.
Nej, vi behöver inte zink nu. Vi har hur mycket brass som helst. Fast vänta. Det är inte så här man skaffar. Eller hur långt ner? Aj. Jag tror att det här är lite för långt ner för oss. Så här kan vi gå. Det borde finnas... Ravinen borde ju vara här någonstans. Eller hur? Ja, den där. Jag har fortfarande inget torches. Lavan borde fixa det problemet. Ja, oh, nej. Redstone, perfekt. Ja, ah, där har vi det. Har vi en privat liten lavakälla här också. Perfekt. Åh, oh, vänta, jag måste bara mina det här. Jag hoppas att det inte använder lavan bara för det. Åh, jag råkar. Wow, ja, tänk om jag skulle stått på en sån. Sån där järnblock. Eller någonting. Har inte varit kul. Nu ska vi upp avsluta episoden här. För jag ska iväg snart. Bio, den nya filmen. Exodus. Den heter inte så egentligen. Det är bara jag som fånar till namnet lite grann. Exodus typ. Exodus. Allting med X är svårt att uttala tycker jag. Typ. Ja, nu kommer jag inte på någonting. Xylofon, ja, det är tekniskt sett så är det ju inget X man... Ja, vänta, här är den ju. Boom. Boom. Nu rör vi. Ja, vi kanske kan lägga på ett lager till och med. Om vi har tur och kunna smälta oss i grejer. Jag tvivlar på att vi kan göra det faktiskt. Åh, nej, vi har typ inte tillräckligt. Vänta, hur mycket behöver man? Har jag clay? Ja, jag har clay med sand. Vi tar 4 sand och så har vi 4. 1, 2, 3, 4. Minade inte jag? Ja, en gravel. Och där har vi gravel, perfekt. 1, 2, 3, 4. Så. Och så snabbt nu då, kom igen, den här episoden är lång. Oj, oj, oj. Där. Whoops. 8. Borde man kunna få 2 stycken, perfekt. Allt det här äckligt ska iväg. Åh, oh, vänta, va? Har jag? Åh, oh, vänta, oh, det är cast. Cast iron ingot. Steamcraft. Whoopsies. Varför är lava på för? Just det, jag skulle kolla om jag kunde göra lava för jag inte orkar leta efter lava, men ja. Okej, en till. Kan jag. Eller en och en, 4 till. Det här var ju tråkigt. Vet du vad, vi kan gå hit. Oj, vad är det här för glitch? Åh, vänta, den har smält. Åh, oh, mer iron. Mer iron. Nice, vi borde kunna få 2 stycken block från det där. Kör vi? Ah, ja. Nu borde du vara klar. Nej. Den var det inte. Okej, okay, perfekt så. Boom. Ja, ah, kom igen, spring. Så. Nu har vi mer ironplats. Perfekt. Men jag måste avsluta den här episoden så... Ni har varit... En bra publik, trevligt att ha er här. Ni får gärna gilla, kommentera och sånt där, ni vet. Dela med er till kompisarna på Facebook kanske, om ni har det. I alla fall, jag har Simon och vi syns i nästa episod. Oh, hej och välkomna till er som kan alla ändå. Simon här och jag har ett litet problem med textures här, men det spelar ingen roll för att kolla. Jag kom på vad problemet var och jag kan fixa det om jag vill, men jag vill inte. Precis, du hörde mig. Jag vill inte. Antingen så är det den här. Eller så är det molnen. Och jag har molnen. Så tänk att fixa det här. Optifine gör det här. Optifine är inte så himla bra när det kommer till att hantera andra mods. Så att säga. Så ja. Jag vet inte här, va? Där är de. De verkar smälta. Fast inte nu, för nu är det fullt. Inte nu. Så. Okej, okay. Nu kommer jag inte riktigt ihåg hur receptet var.
Okej, så. Bra. Jag kan bara plonka ner den här någonstans. Kanske här borta. Nej, kanske huset ska vara. Så jag kan bara ta den här då. Och några saplings då. Yes. Vi behöver clay. Kom på nu. Åh, oh, förlåt. Jag känner att min röst är lite såhär... raspig. Där har vi någonting. Okej, här har vi också någonting. Så ja. Perfekt. Tänkte börja lite på witchery och sånt där. Oj, oh, det finns längre ner också. Kom igen. Som i förra episoden så såg jag att jag hittade en liten grotta. Jag tänkte kanske vi kan gå ner där också. Åh, oh, jäklar. Åh, oh, vänta. Zombierna, behöver vi det, tror jag. Ingen aning faktiskt. Allt är leran, eller vad sånt, okej. Okay. Okej, okay, jag... Nej, just det, jag gjorde ingenting. Jag har inte lagt till något modden, tyvärr. Jag har gjort i alla fall så att det ska lagga mindre. Jag hoppas att det funkar som det ska. Vill jag göra? Så, ja. Vi gör allt. Whoops. Okej, okay, där var han. Ja. Wow! Han fick i sig. Jag ska smälta allt här också. Aj, aj, aj. Oj, är det Optifine som gör det där? Vad är den gör då? Ah, titta. Solen är igång, stjärnorna börjar komma fram. Hallå. Hallå. Varför, alltså... Det här är inget fint. Det här är fint. Alltså borde gå och lägga oss inom en mobb sen kommer. Så. Okej. Okay. Nej, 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 nej. Oh. Tack, tack. Oh, yes. Wow. Inga gunpowder, jäklar. Det här är farligt där. Vi borde börja bygga en struktur här på hur det ska vara. Den här grejen vet jag inte om jag kan ha här. Får ta ner det i vattnet, så. Ja, jag ska försöka fixa. Ja, nu är det ju helt... Ser ni det här också? Är det... Finns det någon... Vad har jag min mipmap på? Quality mipmap på 3-tal. Jag tror extra knappar så att det är den som grejen är fröset. Så, nej. Inte det. Sen var det inte förut, va? Eller? Hoppas inte det. Är det någon där jag kollar på någonting särskilt? Nu verkar det fixa sig. Ah, nice. Okej, okay. Nu bränner vi lite. Har jag någon extra kol? Yes. Nice. Så det funkar. Ja. Ja, det här är det jag kommer få mest av. Ibland kan den fylla upp en sån här och så får vi en grej här också. Så jag hoppas... Nej, jäklar. Jag får en hink i handen. Okej, okay, sista. Kom igen. Ah, okej, okay, nej. Den får jag bara lite på. Tusen. Fixades inte. Alltså jag vet inte vad det är för settings. Jag kollar upp det sen. Nu har vi järn. Vad skulle vi ha med järn nu igen? Jag glömde bort. Regnar ut eller vad händer? Kan jag ta. Har jag Steamcraft? Steam... Ja, det har jag. Jag vill alltså göra en sån här. Stål. Hur stål?
Nej, det står inte hur man gör stål. Det var ju dumt. Jag kan göra stål i Tinker Construct, tror jag. Där. Ursäkta. Hur gör man stil? Hur gör man stil? Varför? What? Varför säger ni inte hur man gör stål? Finns inte stål eller? Stil ingot. Hallå. Jag vet inte, var är min bok någonstans? Där. Nej. Inte där. Okej, vi kollar inte ditåt. Det är en dålig dås att kolla på. Materials. Alltså det finns stil här till exempel. Men inte här stilen. Okej. Okay. Ser vi så 3D-boken. Stil. Hur gör man stil då? Alltså inte det är någonting simpelt. Typ som att ja, typ coal och iron. Ah, titta. Där har vi några. Breath of the Goddess. Är det typ så här eller någonting? Nej. Nej. Hallå, man ska ju kunna göra stål, eller hur? Vad är det där? Tenor, nej, det var inte stål. Kan man inte göra stål? Då var det här ganska... ja, dumt att säga. Steamcraft smelting. Nuggets då? Nej. Blocks då? Nej. Vet du vad? Jag kollar upp det där. Jag kommer alldeles strax tillbaks. Okej, tillbaks. Det verkar inte som att det är möjligt att göra stål och inklusive de här verktygen. Steamcraft vägrar berätta på något forum hur man gör något stålaktigt. Så vi får satsa på sånt här. Nej, säg inte stål. Iron, brass, casting. Yes, jag kan göra sån här. Det är typ vi. Steam-powered jetpack. Steam-driven wing jetpack. Clockwork wings. Oh, nice. Jag ska i alla fall göra en sån här. Combustion boiler. Nej, vänta. Vad ska jag göra för dig? Jag ska göra en sån. What? Hey. Combustion boiler. Här har vi den. Fast den var jäkla. Ja. Copper tank, copper pipe. Hammare, casting iron och en casting rod. Det är 6 stycken sådana där. Det fixar vi. Bara 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kör vi på en gång. Medans kan vi förklara att jag har tagit bort texture pack-grejen. För att det var den... alltså, ni skulle sett det var som ett sådant hål här. Det bara... chunken försvann för att Optifine inte klarar av att hantera den sån här grej. Lite tråkigt, ja. Tyvärr, tyvärr, men. Fast så mycket iron nu för att... ja, oh, vänta, vi borde fixa det sen. Kom gärna med såhär modförslag. Om modsen funkar så har jag dem gärna. Skriv i kommentaren i så fall. det skulle vara kul. Alltså jag tror att jag kan hantera mer mods. Det ska nog inte vara något problem. Oh, nej, precis när jag sa så laggade det lite. Och så gick jag ner på 20 frames också av någon anledning. Varför stannar den på 20 frames? Hallå? Ja, tack. 30. Nej, 20. Va? Varför är den på 20? Nu är den lite bättre. Fast när jag kollar hit så går den... när jag kollar hit så blir det lågt. Okej, nu. Kolla hit så blir det högt. Alltså, jag förstår inte. Ah, perfekt. Sticks. Vi använder sånt här trä som vi har ganska mycket sån skog. Så att säga.
Bonk, nej vänta, jag måste se så här först. Wow, okej. En. Två. Så var det brass grejer. Oops. Här, vi har så mycket sånt för de här träden är så himla amazing. Boop. En. Oh. P-tang. Va? Vad var det för achievement jag fick nu? Oh, nej. Nej. Ja, här. Halston West Topic. Shrinking out. Okej. Vad är allt det här? Fluxion Generator Proto 1. Okej. Flappity flap. Time for a cup of tea. Ja, ah, här gjorde jag. Nu ska jag göra en sån där, sen ska jag göra en sån där då. Som tydlig. Achievement Nuke Boiler. Nej, tack. Laser Pistol. Shrinkinator. Okej. Okay. Fine. Jag behöver lite till, va? Får se. Vad ska jag göra för någonting? Ja, den ska jag göra. 1, 2, 3, 4, 5. Hoho! Vad var den där? Så den här, okej, okay, vi måste koppar också. 5 stycken. Sen koppar, har jag koppar? Jag har koppar. Jag tror att man ska kunna göra så här också. Koppar, koppar, så. Nej, ska jag bränna det nu eller? Uses. Brass powder, aluminum. Bronze powder. Ja, det där ska jag göra. Jag ska smälta helt enkelt. Så, godnatt. Ja. Det blir nog en ganska kort episode här då. Jag har kommit lite med Witcher, hoppas jag. Ja, ish. Ska vi försöka bränna varandra också. Nu kommer vi inte få någonting. 7 stycken sådana där liksom. Ja, vi behöver inte mer kvar. Jag kan få kvar lite. Och där är ju dem och dem. Nej, de här kan faktiskt hoppa i här tycker jag. Så. Koppar. Hur många behövde jag? 8. 16. Och jag har ju bara 16 stycken. Har jag ingen med koppar någonstans? Ja, oh, nej. Jag vill mat också. Så, tack. Oops. Nej, vänta. Jag kanske kan kuta ner det. Oh. Kan hoppa ner vår lilla mine här. Det var iron, det vill jag inte ha. Har jag några koppar här någonstans? Så, gånga mig sen för jag kommer säkert ramla på honom och dö. Han hade starkt svärd. Kommer du hitta det eller? Ja, det gör han. Han är fast. Där vill jag veta vad det är. Och här finns det koppar. Tror jag. Yes. Och järn. Och sån där som jag vill ha. Perfekt. Behövde jag inte gå så långt. Där mycket har jag. Koppar. Det där borde ju räcka, va? Eller? Ja. Till det vi ska göra nu i alla fall. Koppar. Ah, här var också koppar. Ja, men nice då. Vad är mer koppar? Han är där nere. Det är ingenting, jag vill bara snäga lite innan jag sticker. Ingenting, tror jag. Nej. Jag tror inte den där zombien droppar sitt svärd om jag dödar honom heller. Vilket är lite tråkigt. Men, åh ja. Vet du, det är nyår nu för mig. Ganska tidigt så jag hinner inte. Det blir kort avsnitt. Nyårsavsnitt. Eller tidigare. Ni vet, jag fick fullt lite achievements, så lite fyrverkerier har ju smälts, så att säga. Okej, lite snabbt nu då. Tror du vi hinner göra någon? Vad var det du skulle göra? Smälta det där? Hinner vi ju inte. Hinner vi aldrig. Okej, nu. Boom. Boom, va? Ja, precis. Så där. Och sen... Oh.
den där grejen. Och jag behöver 6 stycken till. Tror du nu vi hinner? Tveksamt. Sink ore. Var fick jag den ifrån? Ja, vänta. Jag kan spränga det här också. Boom. Och så multitask. Så går det snabbare. 4... Kom igen. 5... Jag behöver en furnace också. Har jag ingen... Jo, det har jag. Tack. Så. Slår vi lite på de här. Gör vi så. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Och kolla, kolla. Det blir klart. Vi hinner. Styrboiler! Oj, oj, oj. Ja, jag får komma in till det sen. Tack för att ni kollade. Ha så bra. Nu i nyår, eller ja, det är ny för mig, ni kommer inte senare på nyår. Ja, jag gillar gärna att kommentera och så syns vi i nästa episod.